Ja, vi ville inte börja sämre än så. Kvällens talkshow! Vi har ju en barnledarkonferens igång här. Och många av er är ju med under den här konferensen. Sen finns det några som har smugit in här, eller hur? Upp med en hand eller jubla, låt. Ni som är nya här, inte med på barnkonferensen. Jag ser ingenting nämligen, så jag bara hör. Det är härligt. Hörrni, varmt välkomna till en fantastisk kväll. Vi kallar det för talkshow. Och vi kommer ta er med i en resa den här kvällen. Genom ett antal gäster. Med oss ikväll är ingen mindre än Maria Larsson. Barn- och äldreminister. Ja. Hon kommer hit med sitt stora engagemang för barns rättigheter i Sverige. Och vi kommer prata om hur vi som kyrka kan vara med och stärka barns villkor i Sverige. Vad tror ni om det? Ja. Med oss är också två teologer som kan mycket om vem Jesus är. De heter Martina Prosén och Olof Edsinger. De är här. Ja. Martin och Olof, de kommer prata om barn förstås och om frälsning. Alltså vad är det för ärende Jesus har till barn i Sverige egentligen? Det kommer vi prata om. Vi kommer få möta Skander Kurtin. En applåd, Skander. Skander har vuxit upp i en ganska trasslig familj. Och han kommer berätta om hur mötet med en fungerande, kärleksfull familj faktiskt förvandlade hans liv. Och sist men inte minst har vi då Carola Häggqvist som vi såg här innan. Ja. Vi fick höra henne innan i en fantastisk sång. Och Carola låter hälsa att ni får väldigt gärna spela in för eget bruk. Men inte lägga ut på webben. Eller man kan skicka till varandra möjligen, men till Carola får ni skicka. Ja. Så får du väldigt mycket filmer på dig själv. Men respektera det, lägg inte ut på nätet. Men först, vi börjar med, vi har sett henne i debatter i tidningar och på nätet där hon tar strid för barns rätt till andlig utveckling och vikten av att barn får bra uppväxtvillkor. Jag är väldigt glad att vi har lyckats få hit barn- och äldreminister Maria Larsson. Ge henne en stor applåd. Hej. Välkommen. Varsågod. Ah. Oj, vad många som är här. Hörs det? Ja, ni hör. Ja, det är bra. Hörs det? Ja. Maria, hur var det att åka hit till Jönköping? Funkar det bra att ta sig hit? Ja, det är ju härligt. Det är hemåt. Det är hemåt, ja. Mot Småland. Från Stockholm mot Småland. För du är från Gnosjö, va? Eller hur? Precis. Ja, så det är ju rätt nära. Väldigt nära. Vet du var det ligger? Ja, på ett ungefär. Du är välkommen. Nära Jönköping, tänker jag. Det är ju så runt Småland. Lite grann allmänt. Jönköping ligger rätt nära Gnosjö. Ja. Ja. Ja, just det. Vilken är först, tänker du? Gnosjö eller Jönköping? Ja, för mig är ju Gnosjö först, för det är mitt hemma. Och att ha ett hemma, det är rätt bra, för där har man sin familj, där har man sina vänner. Mm. Där får man vara precis som man är, och ändå så älskar de en. Visst är det härligt? Ja, det låter ju fantastiskt. Men du, det här med Gnosjö, är det lite Gnosjöanda i dig? Det är ju det man tänker. Ja, jag tror att det är det. Ja. För att Gnosjöandan är ju det där att aldrig ge upp. Okay. Och det får man lära sig i politiken. Mm. En del saker tar lite längre tid, men man får aldrig ge upp. Och om man har målet i sikte så kan man ta sig dit förr eller senare. Och du är ju här. Det är ju ett mål i sig för oss. Och
Jag menar, det är fantastiskt att vara här. Har du någon gång, jag menar, du är politiker och du reser mycket och du får tala inför många, men har du någon gång talat inför över 1000 ledare i kyrkan någon gång? Jag har ju varit i många stora lokaler. Riksdagen är ju en sån där stor lokal. Ja. Och där kan man då ha en debatt med någon som har interpellerat. Och då brukar vi vara två. Mm. Och sen är det tomt. Okej, ja. Ja, det sitter en talman också där. Men... Och sen har jag varit på många konferenser som har handlat om barn där det är väldigt fullsatt. Men där det inte finns några barn. Och därför blev jag väldigt glad av att få komma hit. Både att det är så många människor, kloka vuxna som engagerar sig för barn. Och dessutom finns det barn här. För det blir ju rätt fattigt på en barnkonferens utan barn. Ja, vi hade ju barn. Ja, en applåd. Ja, vi hade ju barn med i början och det rör sig barn här hela tiden. Det är ju fantastiskt. Och vi är ju alla här just runt det här med barnen och Jesus. Och vi har ju hört så mycket om ditt engagemang och sett dig tala så passionerat kring barns villkor. Och just nu i Sverige så pågår det ju en debatt om det här med barnfattigdom och hur fattiga är barn egentligen. Jag tänker så här, hur mår Sveriges barn egentligen? Många barn mår väldigt bra i vårt land, ja. Men det finns också många barn som inte mår bra. Och vårt ansvar tycker jag som vuxna, det är naturligtvis att särskilt leta efter de barnen som behöver stöd utav fler vuxna. Där föräldrarna kanske, det är lite krångel i familjen. Mm. Där har också kyrkan en särskild uppgift att försöka inbjuda de barnen, fånga in dem i en gemenskap som kan vara väldigt betydelsefull. Och du har själv ett väldigt personligt engagemang i de här frågorna. Vad kommer det ifrån att du har... Ja, jag är ju mamma. Ja. Det är en bra början. Jag är verkligen mormor. Aha. Det är helt fantastiskt. Jag är lärare till professionen, har jobbat med barn hela mitt liv. Mm. Jag har också varit söndagsskollärare, jag har varit tonårsledare. Jag har jobbat... Ja. Wow. Jag vet barns behov av vuxna omkring sig. Föräldrarna är de viktigaste vuxna för alla barn. Men utöver det så behöver man en massa andra vuxna som man kan fråga till råds, som har tid med en och som kan hjälpa en att utvecklas på olika sätt. Och det är väl lite det som jag tyckte var så roligt när jag fick tillfälle att tala om det på ärkebiskopens möte. Att där uppmärksammades också barns rätt till en andlig utveckling. Just det, för några av oss i konferensgruppen här, vi var med och lyssnade till dig där. Och några kom hem och sa att Maria Larsson har ju verkligen förstått vad det handlar om. Jag menar, det är, en politiker behöver säga det till oss. I alla fall, du sa någonting så här. Barns rätt till andlig utveckling är något som uppmärksammas väldigt lite i vårt land. Hur tänker du kring det? Varför har det blivit så? Jag tycker när man läser barnkonventionen så står det väldigt mycket bra i den. Mm. Men det är egentligen bara några av artiklarna som vi pratar mycket om i Sverige. Barns bästa till exempel. Ja. Men där står så tydligt att barn har rätt inte bara till en fysisk utveckling, en psykisk utveckling, en social utveckling, en moralisk utveckling, utan också en andlig utveckling. Och det finns nästan aldrig på agendan, så att det här hoppas jag ju ska kunna bidra till att vi får en diskussion om barns hela utveckling. Och då ingår alla de här fem bitarna. Mm. Det är bra. Men du sitter ju här och du har ett personligt engagemang och du är själv medlem i en frikyrka, eller hur? Och är politiker. Men vad kan vi som kyrka göra åt barns situation och barns villkor i Sverige? Hur kan vi vara med och stärka det här? Kyrkorna kan göra jättemycket genom sitt barn- och ungdomsarbete. Naturligtvis ha kul aktiviteter där barn och ungdomar får komma och ha roligt. Mm. Men att det också finns ett inslag där som ger möjlighet till den här andliga utvecklingen. Därför att det är vad barn och ungdomar förväntar sig när de kommer till en kyrka. Det är vad föräldrarna förväntar sig när de skickar sina barn hit. Och det ger dem en dimension till som de kan få utöver det där att man har kul i kyrkan. Just det. Sen kan man ge dem, alla de här kloka ledarna som finns där, de kan ju ge sin tid. Mm. Att lyssna,
att försöka rådge, att försöka stödja, att försöka lyssna in vad som finns bakom det barnen säger. BRIS får många samtal från barn som säger att de har inte en enda vuxen som har tid att lyssna på dem. Och det tycker jag är så sorgligt. Så att alla de här bitarna, att ha kul i kyrkan, det vill barn och ungdomar ha. Men också möjlighet till andlig utveckling. Båda de delarna måste rymmas i det som kyrkan erbjuder. Det är rätt. Men om du blickar ut lite över det vi gör som kyrkor idag. Vi har olika typer av verksamheter och vi bjuder in till olika mötesformer. Vad tycker du är bra? Vad är bra mötesplatser där vi ger plats för både att ha kul och att stärka det andliga perspektivet? Jag tror att du har bättre överblick än jag på det. Jag vet ju vad som finns i min egen församling, men jag kan ju tycka att kyrkorna idag erbjuder väldigt mycket. Att det finns ett fantastiskt utbud. Och jag tror att det är viktigt att man inte tappar taget utan har fortsatt ha ett bra erbjudande när barnen blir tonåringar. För där vet vi att just de här åldrarna när man kanske går i konfirmation och börjar fundera över livsfrågorna och är intresserad av mer än vad man bara lever av, alltså maten på bordet, och mer än bara vem man lever med, familjen. De börjar också intressera sig för vad man lever för. Och då måste kyrkan finnas där och erbjuda möjlighet att samtala kring de livsfrågorna och kunna vara med och fylla innehåll och hopp för framtiden. Bra, absolut. Så det handlar också om familjen. Det handlar inte om bara barnen utan hela familjesituationen. Ja, precis. Ja. Absolut. Och att man måste samtala, alltså barnen kan ju vara nyckeln in till hela familjen. Och familjen måste kunna välkomnas i sin helhet. Och jag tror att det är viktigt också att man kommunicerar som kyrka med barnens föräldrar om vad barnen gör också när föräldrarna inte är med i kyrkan. Att man har en öppen kommunikation om vad kyrkan står för och vad kyrkan kan erbjuda. Just det. Så du tycker att kyrkan skulle kunna vara ännu tydligare med hur man kan vara med och stödja föräldrar till exempel? Det skulle kunna vara en sån sak. Ja, vi har försökt stödja ett utbyggande av föräldrastöd. Därför att det gör vi utifrån perspektivet att föräldrar är viktigast för varje barn. Det är de viktigaste personerna i varje barns liv. Och jag skulle gärna se fler aktörer som finns på den här arenan. Och kan kyrkorna erbjuda föräldrastöd så är det också en alldeles fantastisk idé. Men jag tycker att kyrkorna gör mycket idag. Jag kan inte säga att de borde göra mer. Men jag tror att man hela tiden behöver ompröva. Gör vi rätt saker just nu utifrån de resurser vi har? För omvärlden förändras. Och ibland tror jag att vi inte kanske söker tillräckligt mycket efter de barnen som kan ha de största behoven att komma in i vår gemenskap. Och du sitter ju här i ärende av att vara politiker och du har en hel del inflytande och möjligheter. Och vid ett tillfälle så sa du någonting om att staten borde kunna vara med och stärka arbetsvillkor för kyrkan. Berätta lite grann om det. Alltså, det låter som att staten kan vara en ganska god resurs i de här frågorna. Vill han ha pengar nu eller? Lite pengar, ja. Typ så. Ja, men jag brukar säga så här att samhället byggs av tre lika viktiga delar. Det är ju naturligtvis näringslivet, det är det offentliga, men det är framförallt civilsamhället. Med alla sina organisationer, föreningar, de är grunden för demokratin. Och här är församlingarna en väldigt, väldigt viktig del. Och det har vi försökt säga genom att skapa en överenskommelse från regeringens sida med civila samhället och alla dess organisationer, föreningar och församlingar. Men vi har också visat det tydligt genom att faktiskt i senaste budgeten höja anslaget till trossamfunden från 15 till 75 miljoner. Därför att vi ser att ni har en sån viktig roll i samhället. Ni är med och skapar ett bättre samhälle och ett tryggare samhälle. Och det vill vi tydligt indikera genom att också budgetmässigt höja stödet. Maria Larsson, det låter som du har vunnit en väljargrupp här ikväll. Ja, mitt parti behöver allt stöd. En applåd för Maria Larsson.
Stort tack.